Good evening, everyone. God kväll var och en. I came this morning from London. Jag reste från London på morgonen idag. And we have been planning for this now for a number of months, so I really look forward to be with you. Och vi har planerat det här under flera månader, så jag har verkligen sett fram emot att vara tillsammans med er. Today we're going to talk about religious freedom. Idag ska vi tala om religiös frihet. Tomorrow we're going to talk about poverty. Och imorgon kommer vi tala om fattigdom. And then on Saturday we also have a schedule, a program there. We're going to talk about change and resisting change. Och på lördagen så ska vi tala om förändring och att stå emot förändring. Now I prefer that you do more talking than I do. Och jag föredrar att ni talar mer än vad jag gör. And I prefer that to please feel free to any time just to jump in, give a comment, so we can all cooperate together. This is our meeting together. Och jag inbjuder var och en att ta del i konversationen, för det här är vår konversation, vårt samtal. My thinking is like this, and you can help me with this one, is to give a bit of a definition about religious freedom. Och jag tänker så här att vi ska hjälpas åt med att definiera religiös frihet. Goes through some facts. I call it reality check. Och vi kommer att gå igenom en del fakta. Jag kallar det för realitetscheck. Share my own personal experience, because I think it becomes relevant when we talk about our own personal experience of religious freedom, isn't it? Och jag kommer dela med mig av en del personliga erfarenheter, för då tycker jag att det blir relevant när man pratar om religiös frihet. Then going to be a slide with a question on the screen. Och sedan kommer det en bild med en fråga på skärmen. And then we're going to go and have a drink and something to eat. Och sedan kommer vi ha en paus och gå och ta någonting att dricka och någonting att äta. And I hope that during this time you can talk together, we can talk to each other, and you can address that question that will be on the screen. Och jag hoppas att vi då kan samtala tillsammans och tala om den frågan som finns på skärmen. And then I would like to end a little bit with what I believe my personal values. Why answer that question? Why is religious freedom important? Och sen vill jag sluta med min personliga övertygelse om varför jag tycker att religiös frihet är viktigt. As has been mentioned, I do understand Swedish. Och som ni förstår så förstår jag en del svenska. But it's not perfect, that's why I'm speaking in English. Men det är inte perfekt, det är därför jag pratar på engelska. We just came actually from Jerusalem. Vi kom faktiskt från Jerusalem. We have 22 countries in the region that I'm responsible for. Och i det område som jag är ansvarig för så ingår det 23 länder. And that's mainly within northern, central and southern Europe. Och det mest i norra, centrala och centrala Europa. And our meeting in Jerusalem was about religious freedom. And the meeting in Jerusalem was about religious freedom. Ja, och mötet i Jerusalem handlade faktiskt om religiös frihet. One of the titles that I have is Public Affairs and Religious Liberty Director. En av titlarna som jag har handlar om de publika relationerna och religiös frihet. So in my job we deal sometimes with issues of religious freedom, legislation of religious freedom. Och ibland i mitt jobb så arbetar jag om lagstiftning kring religiös frihet. Sometimes I go to travel to European Union. We deal with legislation there as well about this. Och ibland så åker jag till EU-parlamentet och pratar om religiös frihet där. Or our directors within the 22 countries, they deal with this with their respective governments. Eller så pratar jag med dem som är ansvariga för de olika länderna i de här 23 olika. So let's go back to that question. Why is religious freedom important? Men låt oss gå tillbaka till frågan, varför är religiös frihet viktigt? And I think we go back to the definition. Och låt oss gå tillbaka till definitionen. The definition that I have before you, and I'll summarize. Och definitionen här, och jag ska sammanfatta den. The fact that we are gathered here together is part of that freedom to be able to meet together, to talk together. Och faktum är att bara det sätt som vi samlas här, det är ett sätt att uttrycka religiös frihet. So it's to be able to believe in a higher being. Och det är möjligheten då att tro på en högre makt. To be able to teach. Att undervisa om det. To be able to communicate. Att kommunicera det. To be able to print material. Och trycka material. To be able to teach your children. Och att undervisa dina barn. To be able to run schools. Och att bedriva skolverksamhet. To be able to have churches. Och ha tillbedjan i kyrkor. And the list is very long. Och listan är mycket lång. And very important is to be able to have your own conscience and being able to express your own personal conscience. Och det är mycket viktigt att man har möjligheten att uttrycka sitt eget samvete. It also includes, and the last sentence there in the definition, it also allows you to change your own religion. Och den sista meningen uttrycker också något mycket viktigt, och nämligen möjligheten att också förändra din religion. Now I have not always been a Seventh-day Adventist. Jag har inte alltid varit 7-årsadventist.
I come from Lebanon, Jag kommer från Libanon and my parents come from a Greek Orthodox Christian background. och mina föräldrar kommer från grekisk-ortodox bakgrund. And I remember when my father changed to Seventh-day Adventist. Och jag kommer ihåg när min far ändrade sin religion till sjunderadventist. In that culture, it's like social suicide. Och i den kulturen så är det som ett socialt självmord. The families around us just kind of, all of a sudden, they don't know us. Och familjerna runt omkring oss, och plötsligt så känner de inte oss längre. Yeah, and the village where we live, the setting where we live there, all of a sudden, they kind of ostracize us. They kind of ignored us. Och i byn där vi bodde, liksom, de medlemmarna där i byn, de liksom ignorerade oss. So we are very privileged actually. I lived in Norway for 8.5 years. Och vi är mycket privilegierade. Jag har faktiskt bott i Norge i 8,5 år. And I just saw a friend that I know from my part of the world. Och jag ser en vän som jag känner igen från min del av världen. Yes. And you experience religious freedom when you live in Norway or Scandinavia like Sweden, etc. Och du kan uppleva religiös frihet när man bor i länder som Norge och Sverige. But of course, when we talk about religious freedom, it has so many layers, so many levels. Men när man pratar om religiös frihet så är det så många olika lager. Are we talking only about religious freedom for the Christians? Pratar vi om religiös frihet enbart för de kristna? Are we talking only about religious freedom for the Seventh-day Adventists? Och pratar vi bara om för religiös frihet för de Or sjunderadventisterna? are we talking about religious freedom for all? Eller pratar vi om religiös frihet för alla? We will come back to that, especially toward the end of the presentation today. Men vi kommer tillbaka till det, speciellt i slutet av presentationen idag kväll. Let's make a couple of distinctions when we talk about definition. Låt oss nu göra några klargöranden när vi pratar om What we have in Scandinavia, especially... Okay, that's good. Thank you. When we talk about religious freedom, it's good to define a little bit the different levels of religious freedom. Och det är ganska bra att man definierar religiös frihet på lite olika nivåer. There's a freedom of religion that we have in Scandinavia, let's say for example, or in Sweden. Om man nu tar religiös frihet i Skandinavien eller i Sverige, This is enshrined by certain laws that the state, the parliament have taken for the så är det people. liksom omgivet utav lagar som parlamentet har fattat. Of course, there might be a state, a religion for the state. Och det kan också vara en religion som staten Like håller in the i. case of Sweden, but it allows also for other religions and sects which are not as also Christian, which give them the right to practice and believe and have schools, etc. Men det kan också vara så att man har alltså en religiös frihet även för andra, även om man har en statsreligion. There's also freedom of belief. Men det är också en frihet att tro. And in some countries in the world, that freedom of belief applies to you individually in your heart and your mind. Och ibland i vissa länder så tillämpas det i att du kan tro på visst sätt i ditt hjärta. But you need to keep it to yourself. Men du måste behålla det för dig själv. You cannot practice it publicly. Man kan inte uttrycka det offentligt. You cannot talk about it. Man kan inte tala om det. There's a country in the Middle East that will remain unnamed. Och det finns ett land i Mellanöstern som inte kan nämnas med namn. It has that kind of freedom of belief. Den har den slags uttryck för frihet. I remember buying 70 Bibles, Arabic Bibles. Och jag kommer ihåg att jag köpte ungefär 70 arabisktalande biblar. And when I came there, I passed through the customs with no problem. Och när jag reste dit så gick jag igenom tullen utan problem. And the person that I was in contact with there on the ground, we were decided to travel by car to another country that the destination for us to give the Bibles away. Och det var en person som mötte upp där och vi skulle resa igenom till ett annat land för att dela ut de här biblarna. We came to the border. Och vi kom då till gränsen. And the person in the car said, "Don't worry, they will never stop us here. We will go through, no problem at all." Och personen som följde med mig, han sa, inga problem, de kommer att släppa igenom utan att det blir något krångel. Surprise, we were stopped. Men det var en överraskning. Vi blev stoppade. And the soldier with the machine gun asked us to open the boot. Och soldaten där med automatvapen, han sa det, öppna ur bagageluckan. And we opened the boot, and there in front of that soldiers were 70 Bibles in Arabic. Och där öppnades bagageluckan och där var 70 biblar på arabiska. Of course, I offered a prayer to God. Och naturligtvis så bad jag en bön till Gud. And in my prayer, of course, I told God I love my wife. Och i min bön så sa jag också att jag älskar min fru. And I want to go back to her. Och jag ska komma tillbaks till henne. For some reason, that soldier
was checking some clothes, dirty clothes that we have beside the Bibles. Och av någon anledning så undersökte den här soldaten här några smutskläder som låg vid sidan av Bibeln. And the Bibles in the boxes in front of him, he could see their Bibles. He just completely was blinded. He wasn't able to see them. Och biblarna som låg mitt framför ögonen på honom, han var precis som förblindad för det. So we went through the border, drove to this group that was meeting underground. Så vi reste genom gränsen och vi mötte upp den här gruppen som möttes i hemlighet. And you meet some of the happiest people. Och du möter några av de mest lyckliga människor. They're meeting underground, afraid of the authorities. This is where freedom of beliefs. They can only practice themselves but never in public. De möts i hemlighet för att de kan inte uttrycka sin tro offentligt. And they're happy, they hug you, you feel the warmth. And of course they were so happy to receive the Bibles in Arabic. Och de är lyckliga, de är glada och de kramar om dig. Och naturligtvis är de glada för att få sina biblar på arabiska. So there are countries in the world, just to emphasize that you don't have that privilege, the blessing that you have here to practice your faith, what you believe, like you have in Sweden. Så det finns alltså länder där man inte har möjligheten att praktisera sin frihet som vi har här i Sverige. Because we somehow have there was a fight in the past over religious freedom to get where you are right now. Och i det förgångna så var det alltså en strid om det här med religiös frihet. And I believe maybe most of us here in this room somehow have inherited that freedom of religion, that freedom that we can worship God whenever we want. Och jag tror att de flesta här i rummet, vi har liksom ärvt den religiösa friheten så vi kan tillbe som vi vill. So we don't often discuss it, we don't often talk about it. Men vi talar inte så ofta om det. So in a way we have inherited this, like in many countries you have in Europe. We've inherited that freedom of religion. Och precis som många andra länder i Europa så har vi ärvt den religiösa friheten. But we need to remember as well, there are about 100,000 Christians that die for their faith every year. Vi måste komma ihåg att det finns 100 000 kristna som dör för sin tro varje år. We're not talking about the Muslims who die for their faith. Och vi talar inte om muslimer som dör för sin tro. Or the Buddhists, or the Hindus. Eller buddhisterna, eller hinduerna. So the Christians alone, 100,000 die for their faith every year because of persecution. Men på grund av förföljelse så dör 100 000 kristna varje år. And when we talk about religious freedom, we need to talk a little bit about the personal. Och när vi pratar om religiös frihet så ska vi tala om det personliga. We talk about the national level where you live. Och på det nationella planet där man bor. And also the global level. Också på den globala nivån. And on the rise right now, especially in many parts in the Western world, we have a rise of what we call fundamentalist secularism. Och någonting som är under uppseglande i vår del av världen, det är liksom fundamentalistisk tro. And we face that at the moment in Europe. Och vi står inför det här i Europa. That the seculars are rising and they're claiming for certain rights which really limits that religious freedom that we have. Och de sekulära, de liksom försöker inskränka på den religiösa friheten som vi har. Let's talk a little bit about my personal experience. The earliest I remember about religious freedom is when I was a child. Låt oss nu tala lite grann om mina personliga erfarenheter som barn om religiös frihet. As you know, Seventh-day Adventists, they keep the Sabbath. Och som ni vet så sjunderadventisterna, vi håller sabbaten. And I remember my father had to negotiate with the school principal not to send his children, for example, to attend school on Sabbath. Och jag kommer ihåg att min pappa var tvungen att gå till rektorn för att förhandla med honom att inte behöva skicka sina barn till skolan på sabbaten. And there are times where people just attacked openly. And I remember one lady attacking my father and looking at him, and she said, looking at him and accusing him of being a Jew because he kept the Sabbath. Och jag kommer ihåg att det var speciellt en dam som attackerade min far och anklagade honom för att vi var en jude för att vi var lediga på sabbaten. That's all part of religious freedom. Men det är en del av religiös frihet. I remember during the civil war in Lebanon when I was growing up for a number of years. Jag kommer ihåg inbördeskriget i Libanon när jag växte upp. We were recruited in the Christian militia, in the army. Så blev vi rekryterade av den kristna milisen i armén. And then I'm a pacifist. I don't like to carry, I don't want to kill. Do not kill. The Bible says do not kill. Och jag är en pacifist. Jag vill inte lära mig att döda. Bibeln undervisar om det. And just by sharing that with the commanding officer. Och bara genom att dela med det utav ledaren där i militära organisationen. He recruited about 6 of us who had made a stand that we are pacifists. We will not carry guns. He recruited us kind of hard labor in the camp for about 9 months.
Och han anställde oss 6 stycken som hade den här åsikten för att utföra hårt arbete där i hans läger. Yeah, I had an interesting experience because, as I told you, my father and my parents, they changed religion at some point from Greek Orthodox to Seventh-day Adventist. Och jag har alltså haft en intressant erfarenhet eftersom mina föräldrar, båda två, ändrade sin religion från grekisk ortodox till sjundedagsadventister. Both of my parents passed on the same day, on the 26th of December. Båda mina föräldrar de dog på samma dag, den 26 december. And my father first passed away, and then within 10 minutes, when my mother heard of my father passed away, she also got a heart attack and passed away. Och min far dog först, och 10 minuter senare när min mor fick höra talas om det, så dog hon av en hjärtattack. Sorry? Last year? No, yes, 2017. Ja, detta var 2017. Yeah, and I wondered in my mind, who from our town, from our relatives, will attend the funeral? Och jag tänkte i mitt sinne, vem ifrån min by kommer att närvara vid begravningen? Because for them, my parents somehow have betrayed the nation, betrayed the culture, betrayed the families. Och för att på något sätt så är deras synsätt så har de liksom förrått byn och nationen. And it was interesting because all of a sudden when we came to the funeral, 2 days later we came to the funeral. Och det var intressant för att 2 dagar senare när vi kom till begravningen, I was surprised that my parents, I felt they were talking about religious freedom even when they have passed away and they're in their coffins. Och jag tyckte det var intressant för att på något sätt så talade de om religiös frihet när de ändå låg där i sina kistor. 1,000 people plus showed up at the funeral. 1000, mer än det, 1000 personer kom på begravningen. Most of my relatives and most of the village and the towns, people showed up. De flesta i byn och i stan de kom. And for me that was encouraging because sometimes we fight, sometimes in vain. We think we're fighting in vain for religious freedom, for changing religion. But somehow other people recognize it and God bless us through that experience. Och ibland så kanske vi känner att vi kämpar för religiös frihet, men Gud kan ibland välsigna det. I've been in situations where I travel around the world and you go and have a cup of tea and you're invited, and as soon as they know you're a Christian because you're in a Muslim context, when you leave the house you hear that they break the tea cup, you know, so they have certain convictions about this. Ja, och ibland när jag reser runt i olika sammanhang där så blir man inbjuden och får man höra att jag är kristen i en arabisk eller muslimsk kultur, så bjuder de in på en kopp te för man tror att det är det som går till. And it's not only it's vice versa as well. We have situations where. Och det är vice versa naturligtvis också. But for me, when I look at our ancestors, I look at these ancestors who fighting for religious freedom. Men när jag ser tillbaka på våra förfäder som kämpade med religiös frihet, I'm thinking about the early disciples. så tänker jag på de tidiga lärjungarna. Thinking when we were in Jerusalem just a week and a half ago. Jag tänkte på det när jag var i Jerusalem för bara 1,5 vecka sedan. These disciples meeting underground. Dessa lärjungar, de möttes i hemlighet. And the way they connect is through that fish sign. Och det sätt som man samarbetade och gjorde kontakt med varandra, det var genom det där fisktecknet. So if you want to find out if this person is Christian, you draw one part of that fish. Och för att få veta om en person var kristen så ritar man upp halva delen av en fisk. And then the second person draws the other part of the fish. Och den andra personen ritade till den sista delen av fisken. And the fish head is pointing to the direction where these people are meeting underground. Och fisken pekar i den riktning där man möttes i hemlighet. But when you think about the suffering of the early Christians that they had to go through for a couple of 100 years. Och när man tänker på det lidande som de kristna fick genomgå under flera 100 år. They fought for religious freedom. De kämpade för religiös frihet. It's just amazing. Och det är förundrande. And I think about these 12 disciples all of a sudden becomes this movement of 2 billion people. Och jag tänker på dessa lärjungar som till slut blev en rörelse med 2 miljarder människor. And almost all these disciples, they gave their life for religious freedom. Och dessa lärjungar, de gav sitt liv för religiös frihet. So when I think about religious freedom, I'm so thankful for all the ancestors, for the disciples, the people behind us, before us, who really allowed us to have this freedom to worship and talk like this here today. Så jag är så tacksam för alla dessa förfäder och dessa lärjungar som har gått före oss och kämpat för oss. This is a question. Så här är då frågan. We live in a world right now which is called post-Christian, postmodern, secular world. Och vi lever i en postmodern sammanhang i vår kultur. And the internal core
of the belief of the postmodern, post-Christian is there's no absolute authority. Och den kärnan i den här trosuppfattningen är att det finns ingen absolut auktoritet. So no culture and no religion and can really is absolute. Och i deras synsätt så finns det ingen religion eller något synsätt som är absolut. It's a bit like when I was traveling with an anthropologist from the University of Oslo in Sudan, Khartoum. Och det var precis som när vi reste med en antropolog till Sudan. Han kom från universitetet i Oslo. And we were out on a project site out in the desert. Och vi reste ut i öknen på ett projekt. And you see certain behavior the way the parents are treating their children. Och man ser vissa beteenden hur föräldrarna uppför sig mot sina barn. So I whispered to this colleague of mine and say, this is unacceptable. Do we need to say something? Och jag viskade till min reskamrat här och sa, det här är oacceptabelt. Vi måste göra någonting här. And the anthropologist normally the view is no. Culture is always right. You got to let people do what they want in their own culture. Men antropologen sa nej. De har alltid rätt i sin kultur. So we live in a world where there is no absolute authority. Så vi lever i en värld där man tänker att det finns ingen absolut auktoritet. It's also difficult when you talk about the religious sphere. How do you talk about what is right and what is wrong? Och det är så svårt alltså att prata om vad som är rätt och vad som är fel. So the whole idea of Jesus Christ, I am the way, I am the light, I am the truth. A world that we live in, they have a problem with that. Och så det här synsättet att Jesus säger att han är vägen, sanningen och livet, de har problem med det. I want to leave you with these thoughts. Och jag kommer nu lämna er med dessa tankar. We're going to come back and talk a little bit more together. Och sen kommer vi tillbaks och samtalar lite mer tillsammans. And then I'm going to conclude with some personal values why I think religious freedom is important. Och sen kommer jag avsluta med några personliga punkter som jag anser är viktigt för religiös frihet. Thank you. Enjoy the drink and the food. Tack så mycket. Hoppas att ni trivs med maten. Okay. Let me talk a little bit about my values, why I think religious liberty is important. Så varför är nu religiös frihet så viktigt? Mina värderingar. It starts with the Garden of Eden. Det börjar i Edens lustgård. God is a God which gives choice. Gud är den som ger ett val. God does not force. Gud tvingar ingen. God is doing whatever possible. If you read the Bible, God does whatever is possible to have a free will relationship with him. Och Gud gör vad som är möjligt för att människan ska kunna ha ett fritt val. So this is a God that I believe in, who believes in religious freedom. Och detta är en Gud som jag tror på, en Gud som tror på religiös frihet. And yes, he says don't eat from this tree. Och ja, han sa, ät inte från det trädet. But there were consequences for this. För det skulle bli konsekvenser. You make the choice. Men du gör valet. But at the end God always says, love me not because I have given you certain rules. Love me because I want to have a free will relationship with you. Och Gud säger också att älska mig inte för att jag har massa regler, utan älska mig för att jag tycker om er. So that's one big reason for me why I believe in religious freedom. Så därför är det en stor anledning till varför jag tror på religiös frihet. Because the God I believe in is a champion of religious freedom. Därför att den Gud som jag tror på är en champion för religiös frihet. The second point. Och den andra punkten. The Lord is my shepherd. Herren är min herde. What does that mean? You know Psalms 23, the Lord is my shepherd. Vad menar du? Herren är min herde. This means I need to be guided. Det betyder att jag måste ledas. I cannot guide myself. Jag kan inte leda mig själv. I need a higher authority beyond just my individual conscience to guide me in the right interpretation and understanding of religious freedom. Jag behöver någon som guidar mitt religiösa samvete. I wake up every morning and in my difficult job I tell myself the Lord is my shepherd. Och jag vaknar upp varje morgon och i mitt svåra jobb så tänker jag att Herren är min herde. Because that immediately implies dependency. I need to follow him. He guides. Därför att det betyder att jag har ett beroende och jag behöver vägledning. This second slide here tells me I am a broken human being. Och den andra bilden här säger att jag är en brusten mänsklig varelse. I am faulty. I cannot exercise good judgment. Therefore I need God's guidance to help me exercise good religious freedom. Och jag har mina brister och jag kan inte ha bra omdöme. Därför behöver jag vägledning. The third one. Och det tredje. God's attitude toward human freedom of choice always has an element of faith. When we talk about religious freedom, it has faith. Religiös frihet så pratar vi också om tro. And faith is to believe in him. Och tro, det handlar om att tro på honom.
And faith is, sorry, they were asking us to move this so they can see. And faith is my choice to believe or not to believe. Och tro, det handlar om mitt val att tro på vad jag vill tro på. This is at the heart of salvation, which Jesus Christ, when he came to this earth, believe. Och det är kärnan av frälsningen. And Han säger tro. That requires a freedom of choice on my part, whether I believe him or not believe him. Och det handlar om ett val som jag kan göra att tro på honom eller inte tro på honom. So we have the God of heaven who gives us the freedom of choice at the Garden of Eden. Så vi har då Gud i himlen som ger oss frihet i Edens lustgård. And then when it comes to salvation, I also need to believe in him. It's a free will exercise whether I believe in God or not. Och när det handlar om frälsningen så är det också ett uttryck av den fria viljan. Jag kan välja att tro på honom eller inte. And I touched on that previously when my brother asked a question here. Och jag berörde det nyligen när min broder ställde frågan här. Jesus Christ sets the example, number 3 or 4th point. Jesus Christ set the perfect example for me when it comes to religious freedom. Och Jesus han satte det perfekta exemplet vad det gäller uttrycket för religiös frihet. He was gentle with people. Han var mild mot människor. He was sensitive with people who disagreed with him. Och han var känslig även mot människor som stod emot honom. He told the disciple, no, there's no coercion when it comes to making a choice whether you believe in me or not. Och han sa till lärjungarna, ni får inte tvinga dem vad det gäller religiös tro. So that's a beautiful thing. Och det är en underbar sak. Let me see. And I believe that this freedom to worship God, religious freedom, is a blessing for us. Och jag tror att den här friheten, den religiösa friheten, det är en välsignelse för oss. We need to talk about it. Och vi behöver samtala om det. Talk about it to our children, to people in the church, to our neighbors. Till våra barn, våra grannar. It has been handed to Och i us. kyrkan. It's been handed to us. Och den har överlämnats till oss. And I think we need to protect it. Och vi behöver beskydda den. These are some final thoughts. There are 3-4 more slides. I'm going to leave the presentations with Iris. And then she will decide who wants their presentations. You can have these presentations, they're yours. Och den som vill kan få en kopia på den här presentationen och kommer lämna den efter mig här. I'll take the last comment. Och jag tar den sista kommentaren. Yes, I probably... Yes, this one we already mentioned. The religious freedom extends to all faith, not only to Christians. Och naturligtvis den här religiösa friheten, den utsträcker sig inte bara till de kristna utan alla religioner. If we say that religious freedom only applies to the Christians, om vi säger att det här tillämpas bara på den kristna, that is not religious freedom. Då handlar det inte om religiös frihet. The point is, how do we be sensitive with the others who don't believe like we believe? Och poängen är liksom, hur kan vi på ett kärleksfullt sätt kunna uttrycka det mot andra människor? This is the God model. Detta är Guds modellen. That's Jesus Christ model. Och det är också Jesus Kristus modell. And I'm following the God and Jesus Christ model. Och jag följer Guds och Jesus modellen. There is a problem with Nazism, which is also like a religion. Hitler as a Messiah and the other things. Det finns också ett problem med Hitler och nazismen. Det blir liksom en religion. Yeah, that's another discussion altogether. But it's an important one. Det är en helt annan diskussion. Men du har en poäng. Because the next question is, we can open the discussion and say what is religious and what is not religious. Och vi kan öppna upp frågan liksom, vad är religiöst och vad är inte religiöst. And maybe that's for another day if they invite me again here. Och det är kanske för en annan dag om jag får lov att komma tillbaks. Are we okay? Är det okej så? Tomorrow we talk about poverty and human right. Och imorgon ska vi tala om fattigdom och mänskliga rättigheter. I worked 12 years in international NGOs. Jag jobbade 12 år med frivilliga organisationer. Yes, and that I'm trying to bring in that experience, my personal experience, to the discussion tomorrow as well. Och jag kommer försöka få in det religiösa perspektivet i detta diskussionen imorgon. You might have heard about ADRA. Du kanske har hört om ADRA. ADRA stands for Adventist Development and Relief Agency. Och det står för adventisternas utvecklings- och katastrofverksamhet. I have been in projects which was funded by the Swedish government and SIDA in many places around the world. Och jag har varit i projekt i många platser på världen som har sponsrat ifrån SIDA. So we're going to talk a little bit more, bring out these values again when we talk about poor people. Så vi ska ta upp de här värderingarna igen när vi talar om fattiga människor. Why do we support poor people? Varför ska vi understödja fattiga människor? Because we see something on TV and we're moved, or is it because
we need to help these people because that's part of a human dignity and human right. Är det för att vi ser människor på TV:n eller är det för att vi verkligen inser att de här människorna har en värdighet och de behöver hjälp? So that's the topic for tomorrow evening. Så det är ämnet för morgondagens kväll. I want to thank you for coming. Tack för att ni kom. And I leave it to